Det här är Teastapp med mig, Hanna Pi. Programmet där jag varje tisdag tipsar om apparna jag älskar. Välkommen! Alltså det här är så jävla kul! Den här heter Durovis Dive. Och just nu så är jag i en berg-och-dalbana. Nej. Jag är helt förvirrad. Det är en helt så här virtuell värld i de här glasögonen. Allting är i 3D. Jag vill hålla i mig någonstans. Och det går inte, jag får panik. Såklart det är dina händer för en mobilvägen. Alltså jag blir helt frälst. Jag vill leva i den här världen. För man har den här på sig så här. Så följer den efter huvudet. När jag kollar upp så är jag upp i den här berg-och-dalbanan som jag är på nu. Jag är i en loop nu. Fan vad vanligt det där. Hej då och glöm inte att följa oss på YouTube. Ha det bra. De här ska jag börja på mig på jobbet. Nästa avsnitt av Teastapp är det ni som måste kolla. För då tar jag med er ut i världen.